får, och varför är det viktigt från hästägarföreningen att göra detta? Ja, det är ju nära att vi gör det, och det är ju hästägarna som travet består av. Det är travets enda finansiär, och det är nära att utdela månadens hästägare som vi gör här på Åbytravet. Och Juve är ju en av Norges, ja, både äldsta och största hästägare. Och det är underbart att han har hästarna hos Henriksen här på Åbytravet. Så det är nära att utdela. Tyvärr kan han inte vara här idag. Vad är det man får? Det är hederspriser från Agria, vinnartavla, och ett hederspris från hästägarföreningen. Så det utdelar vi då till månadens hästägare 12 gånger om året. Och jag kan meddela med att vi kör ju Åby hästägarförenings dag, kommer bara 5 oktober detta året. Och det blir en stor satsning, och ihop med Åbytravet, och väldigt fina hederspriser den vändan. Så grattis säger vi alltså till Erik Juve som är månadens hästägare i samarbete med Agria och Åby travhästägareförening.